Här är det Maria i Haninge som undrar, hur står det till med kärleken? Det är Filipp, eller hur? Ja, men det är ju Filipp igen. Ja. Ja, vi är ihop igen. Det är så. Ja, det är härligt. Ja. Nu hör man nästan hur kvällstidningarna har fått sina rubriker här. Exakt. Ja. Jag tror att de redan har kommit. De har kanske koll, vad vet jag. Men är ni bra? Är ni lyckliga? Ja, vi är jättelyckliga. Ja, det gläder mig. Ja.